Och god jul till dig! Du är elak, hörru. Jag vet vad jag ska göra. Jag ska ta och stjäla hela julen. Skåda kakan. Det här är vår fiende. Nej. Vi måste stå emot. Ni väntar tills jag släpper ner släden från taket. Okej? Det här är den mest högljudda snö som jag någonsin har hört! Om jag ska bli jultomten så måste jag leva mig in i rollen. Nu kör vi! Nu ska du få flyga flott. Ho, ho, ho. Autumn decoration, a town down. You got axe, max out, play a round. Ayo. No! Who is this mean fellow with his skin all green and his teeth all yellow? Jag befordrar dig. Du ska leda min släde i natt. Va? Max? Ja, Max! Max, du vet reglerna. Du sover i din säng och jag sover i... Max, har du lärt honom hundögon? You're mean one.